Jag står här på ängarna bredvid Stjärnparken i Bro och bakom mig så är ett tivoli uppställt. Det sker också en filminspelning där nu, en film som heter Sisters som kommer ha biopremiär nästa höst, alltså 2023. Jättekul att få hit filmteam och produktionsbolag i våran kommun. Det här är inte första gången. Senast var det en tv-serie som heter Jordskott som filmades här i kommunen. Och det blir som en vitamininjektion för hela kommunen, både ekonomiskt och mentalt. Att se sin närmiljö i tv-serier och på film ger ju en känsla av stolthet och att man finns med på kartan. Och som ordförande i kultur- och fritidsnämnden så vill jag verka för att fler platser och områden visas på tv och film från vår kommun.